Ja, nu är vi på väg ner till Sandviks camping. Här kan man köpa glass. Det såg ju jättefint ut i älven. Det var väldigt fint. Det blåser inte mycket heller. Det blåser inte mycket. Nu ska vi göra lite kaffe och sen så ska jag ha en tiramisu. Jag har nämligen kört omkring med 2 tiramisu i kylskåpet nu i en vecka. Tiramisu. Tiramisu. Jag älskar tiramisu. Vänta. Men älskling, jag kan få dra dit den först. Utan att du påpekar det. Jag klarar det ändå utan att du ska bara peta i allting. Det är så jävla jobbigt. Riktigt vacker solnedgång alltså, herregud. Tyvärr så är det ju mulet precis ovanför horisonten så att vi får inte se när solen går ner vid horisonten utan den försvinner ju bakom molnen som är där. Och det är en liten fisk. Det ligger en magnet här nere. Inte magnet. Jag klev rakt ner i geggan. Nej, åh fy! Men det var torrt så det var som jord. Ja. Det är förmultnat. Nu försvinner den ner bakom. Det luktar hav här. Alltså jag fick väldigt många. Ja, du orkar. Ja. Gör det till det så får du kasta. Kycklingbiffar med potatiskroketter och mango currysås. Alice? Nu har vi inte dividerat men vi har pratat lite om vart vi ska åka vidare. Vi är ju så långt österut man kan komma i Sverige så vi tänkte vi fortsätter på den östra sidan. Och när jag säger fortsätter så menar jag söderut då. Nu har vi varit här på Sandviks camping och det var väldigt anspråkslöst här. Det som fångar den här det är ju naturen och den vackra utsikten mot havet. Annars så var det inget speciellt tycker jag. Det finns inga liksom, tydliga markeringar vad platserna är, ingenting sånt. Och campingen där borta har ju inte utsikt mot havet. Det ligger en bit innanför tallarna så att säga, skogen. Så där ser man ju inte som man gör här. Och här är ju 6 platser vad det verkar. Tydligen så sa du att det har funnits mer platser precis vid vattnet förut men det har man tagit bort av någon anledning. Det kunde man stå hur man ville förut. Ja. Det var bara stor gräsyta. Så här är ju lite si och så. Men alltså naturen kommer man inte från. Det är jättefint. Det var helt okej moderna toaletter och så där borta. Och duschar. Det var inga konstigheter egentligen. Det var svabbat på golvet så. Men det var spindelnät och spindlar och sånt där. Och
Väggen inne i duschen var helt full med ett tjockt lager damm och så. Jag tycker det är så jävla... Jag tycker det är värdelöst. Det är inte speciellt märkvärdigt att gå med en trasa och torka bort spindelnät och sånt. Och både på utsida och insida. Det ser mycket fräschare ut. När lampan på väggen på utsidan är täckt med spindelnät, då känner jag... Här är ju ingen som har varit och torkat och gjort någonting. Det är liksom ingen direkt uppoffring för att fixa sådana saker. Hade jag haft en ställplats eller camping så nog fan hade jag sett till så att de bitarna var rena i alla fall. Här är ju inte kantklippt och sådär heller om man säger så. Så att, men det gör det. Man måste ju säga att så jäkla fint väder som vi har haft. Alltså. Och faktum är att enligt väderprognosen så åker vi emot fortsatt fint väder tror jag. För nere på södra Sverige ska det vara lite bättre väder än på andra ställen. Blekinge har vi precis åkt in i. Vi har 3,4 mil till Karlskrona. Där har vi faktiskt bokat en ställplats. Det fanns 3 platser kvar. Av hur många vet jag inte. För det verkar som man har minskat ner ställplatsen på vintern. Så att i vanliga fall har den 40 platser. Och i vanliga fall har den 50 platser. Och nu vet vi inte riktigt hur många. Så det blir intressant att se hur många bilar det står på den här ställplatsen när vi kommer dit. Eftersom det bara fanns 3 kvar. Det känns som att fasen, det är fullt på ställplatser. Trots att vi är en bra bit in i september. Men det är så. Det blir mer och mer husbilar sen höst och till och med på vintern. Så att det ska de fast med ta sig... Vad säger man? Ta åt sig det här ställplatsägare och campingar på populära orter så att de inte stänger för tidigt. För behovet finns helt klart. Vi har precis tagit en fika på en rastplats som jag inte kommer ihåg vad den hette. Trafikverkets rastplats. Och de är ganska fina. För er som för er som är nya i husbilslivet så kan jag säga att Trafikverkets rastplatser, jag tror nästan alla, de har latrintumningsstation. Så att de har en dörr som inte är toalett utan där man kan tumma husbilstoan helt enkelt. Och det gjorde vi nu. Och det är väldigt, väldigt käckt att det finns sådana lite varstans. Det är alltid lite spännande när man närmar sig en stad och man ska till en ställplats och sådär, så ska man starta kameran och så funderar man på när ska jag starta den. Nu är det 1,7 kilometer, vilket jag kan tycka är lite tidigt att starta kameran kanske. Men å andra sidan så kan man ju klippa om det blir tråkigt. Men jag tänkte Karlskrona, det är säkert jättefint här. Det är ju mycket vatten runt omkring oss och vi börjar närma oss centrum. Jag ser redan nu att här är det massa båtar och en hamn där ute. Det ser jättetrevligt ut. Och just kolla lyxkryssan som ligger, eller lyxbåten som ligger där ute. Vänster. Kör i de 2 vänsterfilerna och sväng vänster in på Skeppsbrokajen. Jag kan lägga kvar den tror jag. Dela sig tror jag. Det går 2 till vänster. Nej, det blir här. Det blir här älskling. Kör i de 2 vänsterfilerna och sväng vänster in på Skeppsbrokajen. Det är spännande det här. Skeppsbrokajen. Ja, då är vi i Kalmar. Nej, Karlskrona menar jag. Kalmar och vi åker förbi vid Karlskrona. Stortorget. Men vi följer vägen här, ja. Karlskrona museum. Turistcenter. Där ligger Stena Line där borta, långt där borta, ser du det? Undrar vart den båten går. Massa fina båtar då det. Känns som det är lite industriaktigt här nere, eller massa företag bara. Det är ingen esplanad direkt, där står 2 husbilar parkerade. Här är en massa husbilar, ja det här är det. Var kör man in då? Här då? Inte enligt GPSen. Men det är väl det här. Det kan ju inte vara fel. Vi får
se vad det står för siffror då. Vad hade vi för nummer? B3. B3. B11. Det är B-nummer i alla Det fall. är här i den här raden tror jag. I denna? Vad trångt det var. Ja. Men det är ju mindre nummer på den sidan. Ja, men det var inte första raden. Nähä. Jag tror det var längre bort. B10. B9. B8 där bortanför här. B3 var det. Vad konstigt de har ställt. Där. Reserverad. UFS. Ja, där står vårt nummer också. Mm. Du ska stå där emellan staketerna. Jag ska in här alltså. Ja. Här får vi nog trixa lite, va? Vilken stor jävla lyxkryss här. Ja. Vilken jäkla båt vi har hamnat bredvid eller framför. Här är perfekt. Det står här då. Det blåser som fasen gör det. Det är en schweizare den där lyxbåten. Och risen ser ut den där båten som ligger där. Där borta, ja. Den var en rostig där. Det är ingen lyxkryssare det är inte. Nej, det är en båt som behöver... Men det ser ut som det är en båt med en massa hytter på. Ja. Som behöver TLC. Behöver skrapas och målas lite. Och slipas. Det ser ut att vara i våran klass. I våran klass. Det var stor som satan, älskling. Ska se vad centrum är. Det ser ut som det är en större gata, Drottninggatan. Är du arg? Upprörd? Men du låter skitilla. Cinderella Noel. En schweizisk farkost. 50 meter lång är den, eller 49,5 meter. Den här båten har 5 stycken gästkabiner för totalt 10 personer och 19 besättningsmedlemmar skulle jag säga, plus 10 passagerare. Stora, fina båtar. Jag är inte jätteimponerad faktiskt. Jag vet inte vad det är. Jag gillar inte den här typen av båtar. Men det finns ju många som tycker det här är fräckt. Det är säkert lite fräckt. En rejäla ankarvinschar där inne. En sån ska vi inte ha, sa jag. Jag tror inte du heller vill ha en sån. Ska vi gå rakt upp här? Man kan gå upp här emellan det gula. Ja. Vi får väl se vad själva centrum har att erbjuda. Här var det inte så spännande. Nej, här var det inte så jäkla spännande. Sen så har jag inte gjort någon större ansträngning för att ta reda på liksom om det är något speciellt ställe man ska gå till och så. Men det finns lite museum och sånt här. Men vi får se var vi hamnar helt enkelt. Här ligger någonting. Montmartre. Här verkar vara en gågata, ja. Och sen borde det vara ett torg längre fram där då. Ja. Biostaden ligger där med. Dental ser jag det med. Blir man påmind om den skiten. Sushi. Det fanns en bengalisk restaurang där nere. Som såg lite, eller Indien bengalisk. Den såg intressant ut. Cityfrisör. Biograf. Biostaden. Flaggor och grejer med. Det är ju trevligt. Restaurang med Michelangelo. Nej, det står där. Michelangelo. Där. Och det var Michels. Karlskrona stadshotell. Det såg pampigt ut. Det var en gammal byggnad. 1890 är det byggt. Ernst Nyman. Här kan man köpa sig en kostym om man behöver det. Ja. Ja, det hade ju varit gott alltså. Det var ett tag sedan vi käkade indiskt. Pizza, pasta, kebab. Här uppe står en snubbe på en staty
Är det han som fann staden, tror? Ja, vi kan gå upp och kolla vad det är för en snubbe. Vilka byggnader, va? Herregud. Inga dåliga byggnader. Ett pampigt torg måste man ju säga. Enormt torg. Min historiekunskap, den är ganska liten om man säger så. Men det står Hans Wachtmeister på den ena sidan. Och sen så här så står det män och kvinnor med Q. Och så någonting fäste stöden 1897. Jag ser inte vad det står. Och här står det Erik Dahlberg. Jag vet inte vem det var. Känner du igen han? Fredrikkyrkan och Trefaldighetskyrkan, även kallad Tyska kyrkan. Kyrkorna är ritade av Tessin efter förebilder från Rom. Karl den sjätte var det, så det var stadens grundare, han som står där. Det var vad jag trodde då. Rådhuset, konserthuset, Karl den sjätte staty och vattenborgen som är en av landets största vattentorn. Ja. Där är det. Jag vet inte. Vattenborgen. Nu måste det vara. Jo, det är det. Förtidsrösta i Svenska kyrkan. Det är lite annorlunda från utsidan. Ja. Ja, vi går vidare och hittar ett ställe att äta på nu. Ja, det är inte helt lätt att bestämma sig när jag och Carola ska äta. Men vi tror att vi hittar ett ställe här borta. Indian and Bengalisk fusion står det. Det är ju rätt musik. Kan vi sitta ute och äta? Så när det är så starka rätter bestämmer inte starka, men vi hade mellan vi fick. Okej, jättebra. Tack så mycket. Ja. Ja, jag menar om du har ett gott rött vin så tar jag också ett glas rött. Ja, du kan testa rödvin först. Ni kan testa oliver först. Ja, men vi tar varsitt rött då. Det går. Tack så mycket. Carola sa, det är YouTube om du undrar vad det är. Jag såg att han tittade på kameran. Ja, till kyparen här då. Så sa han, jag har också en YouTube-kanal. Men hans YouTube-kanal var på 300 000 följare. 183. 183 000? Jaha. Och så hade han en till på över 100 000 följare. Han hade flera kanaler. Så han slog oss med råge där. Med hästlängden. Ja. De har ju fått till det här med det här guldiga. Och tack. Om ni vill ha mer mango så Ja, Tack snälla. Det är så jäkla gott. Jag förstår inte varför. Och lite varmt också. Ja. Åh, vad gott det var. Väldigt god chutney. Skitgod. Tack så mycket. Det var jättegod chutney. Ja, var supergod. Han luktar gott. Han gör det. Masalasås och sizzlar. Raita ni kan dela. Ja, Rätterna, myntasås ni delar. okej. Fint. Och din. Herregud, ni kan dela. Om ni vill ha mer sen. Tack snälla. Åh, vad det är. Jag kan ställa den här. Perfekt. Åh, vad fint. Kan vi få lite mer mango chutney? Den var så himla Den var god. jättegod. Ja, tack. Det här älskar jag när det kommer och fräser.
Det bara vattnas i munnen. Det här är myntasås, det där är raita. Och det är raita. Ja, det är som en yoghurtsås. Ja. Det luktar gott som vanligt. Det ser gott ut dina syster. Jag vet inte varför jag aldrig potatis. För att du vill ha sås. Du får ju såsen till. Jo, jag vet. har en till babadam också ni kan se. Tack snälla. Om ni vill ha mer sås, från vilken sås säger jag? Tack. Smakligt. Tack. Det är en papadam. Vad ska jag ta med dig? Du kan doppa din såsen. Vad starkt det var. Det var medium på din. Men jag är så stark. Perfekt med myntasåsen då. Jag svalkar lite. Vad är det? Är det rödlök som är grillat där? Eller vad är det för något? Ja, det är det. Ser gott ut. Det smakar grillat av kycklingen. Ja, det ser Jättegott. grillat ut. Vad gott det var. Det här var extremt många. Vad starkt så. Extremt många olika smaker. Det är jättegott alltså. En väldigt, väldigt serviceminded servitör. Väldigt trevlig överhuvudtaget. Det är något enormt trevligt. Och det är precis så jag tycker det ska vara. Det gör att man vill gå tillbaka. Ja, Kustbevakningen har kommit in med ett av sina jättestora fartyg. Det tycker jag var rätt kul faktiskt. De är ju rejäla de här båtarna. Det är ju arbetsbåtar som de gör både det ena och det andra ute till sjö. De sköter väl utprickningen längs Sveriges kuster och sånt där. Bojar och allt möjligt har de andra. De gör mycket mer än vad man tror faktiskt. De har en bil ombord där. Det är kanske den de ska lyfta av. Håller de på att lyfta av bilen där. Var remmar under hjulen. Nu är klockan 10.35 och jag är fortfarande mätt efter det indiska restaurangbesöket vi hade igår. Min mage har blivit skittråkig. Alltså, nu ska jag banta. Det kommer inte att kunna. Och sen vaknar vi i natt av att det regnar så in i bomben. Och det regnar fortfarande så att här har kommit jättemycket vatten. Nu ser vilken imma det är här. Det spöregnar, vilket är väldigt tråkigt. Men det ska lätta idag eller på eftermiddagen, som tur är, här nere i Skåne. Ja, jag sov fasen till 9. Det var jag som väckte det tror jag. Ja, det var det. Du höll på med mobilen. Snurra lite här för vi vet inte exakt vart vi ska, men vi ska nog rakt ner där va? Här är ett litet torg. Kullerstensgatan, där inne var en liten gågata. Där ute är husbilar, är det där? Ska vi över järnvägen här då? Där står man ju väldigt bra. Kolla det lilla huset där. Vad fint det var. Stockrosor eller vad det är. Vanliga rosor. Sväng höger till Ture Karlssons väg. Sedan är destination. Och där ligger en sån där food truck. Oj. Och solen lyser och allting med. Fansen var fint. Jävlar. Får man verkligen stå så här fint? Varsågod. Det gäller inte att köra över kanten bara. Vilken utsikt. Ja,
den här parkeringen är med på Park for Night så att det verkar som man får stå här. Vi ska gå upp till en restaurang här och käka strömming. Stekt strömming med lingon och nykokt potatis och vad det nu kan vara för någonting. Jag älskar stekt strömming. Här är faktiskt ganska fint här på den här lilla gatan ovanför parkeringen där vi har parkerat. Det ligger lite gamla hus här. Fina blomarrangemang på väggarna. Stockrosor. Ja, vi får se var vi hamnar. Oj, här sitter man på en innergård. Ja, det kan vi göra för det är ju fint väder. Är det torsdag idag? Ja. Nej, det stämde inte det som stod. Det var ingenting som stämde som stod på nätet. Ärtsoppa och pulled pork är inte så jävla spännande. Nej. Fan, jag såg gärna fram emot strömming. Det stod ju så. Stor besvikelse. Det som stod på nätet stämde inte med verkligheten. Och pulled pork vill jag inte ha. Vi har ju köpt kebab så vi ska käka så att det är bättre än pulled pork. Här är en liten fin innergård. Där inne var vi och kollade på cyklar precis. De hade en del fina cyklar där. Och en mysig liten gata faktiskt. Så kullersten, det gör alltid sitt till. Gemlaboden. Ser ut som legohus, men det tror jag inte det är. Jo, kanske. Det är någon som har roat sig med lego. Tower Bridge i London. Nu har vi hittat en sushi-bar, eller restaurang faktiskt. Det var ganska fint där inne. Jag tycker det var en trevlig parkering med havet rätt ut. Ja, absolut. Man kan inte stå bättre och så har det centrum här bakom. Ja, och så glittrar det så fint när solen skiner där med. Det var jättefint. Nu ska vi ta ett glas vin sen och titta på vattnet. Utsikten. Men först ska vi ha en kopp kaffe och en bulle. Ja, det ska vi. Efterrätt. Jag har köpt bulle. 2 för 15. Men du fick 3 för 15. Ja, det är skillnad på olika. Ja, det är det. Det är en jävla skillnad. De här blir 7,50 styck. Vad blir de andra? 5. Duktiga va? Vad duktigt. Jättefint var det. Vad hette det du hade tagit? Sashimi. Det ser inte mycket ut för världen, eller? Nej, det är gott. Det har jag faktiskt aldrig fått förut, men nu fick jag friterade sushibitar. Riktigt knapriga på utsidan. Det var ju sensation skulle jag säga. Fasen vad gott det var. Ironiskt nog så ligger det en food truck här. Jag skulle inte förvåna mig om de har stekt strömming. Och så heter den Silialen. Det är klart de har stekt strömming. Sill med mos, viking, sillamacka, Sölvesborgare. Massa grejer med sill. Sillastrybare, sjömansburgare. Det blir en annan gång. Vilken fräck båt. Här kan man köpa glass. Så vad fräck det var. Där har de bananasplitt och båten special och massa goda grejer och mjukglass och allt möjligt. Det blåser lite grann nu, det brukar höras mycket, jag vet inte om det gör det nu men vilket väder. Herregud vad fint väder vi har fått. Vilken fräck båt det låg där med bara glass. Istället för bananasplitt så var det båtsplitt och sådana här grejer. Fasen vad gott det såg ut. Här borta står hubben. Här står ett par husbilar till. Jag har kommit en och ställt sig bredvid oss nu. De har backat in. Bryggmästarens Premium Dark. Ett milt skummande öl med rik naturlig smak. Maltig smak enligt gammalt recept. 5%.
Den ska vi testa nu. Spännande. Vad är detta för öppnare jag har fått nu då? Älskling. Nej, men det är du som har tagit fram den. Ja. Det plingar i bakgrunden för vi står bredvid en järnväg. Har du sett? Usch vad mörk den var. Ja. Usch. Det ser ut som, jag vet inte, sirap. Nej, Mörk sirap. den är väldigt mörk. Men det är en mörk öl. Den där drog bakom öronen. Den här kommer jag köpa igen. Den var god. Var den bäst? Det var lite... Det ser ut som nästan lite som Coca-Cola. Ja, avslagen cola. Flaskig-cola. Ja. Men jag tyckte jag fick lakritstoner igen. Sant. Det var inte bäst eller? Nej, den var inte bäst. Nej. Inte någonting. Ta en klunk igen och så känner du. Det är någonting. Det är toarengöring. Ja, det är det nog. Är det vilken sort? Det var lite så här Ajax? blommigt eller någonting. Inte citronigt eller... Det var ju långt ifrån vad jag trodde att du skulle få en sån här bäskechock det trodde liksom. jag på färgen. Men det var ju inte alls så. Den här var ju väldigt mild. Den var god. Ja, det var faktiskt ganska god. För att vara en öl. Det är kaffelik eftersmak står det här. Det kanske är det. Nu när jag läser det så kanske jag kan hitta lite kaffe där. Nu har jag fått ändå mera information när det gäller Elmia. Och Elmia är ju avslutat sedan länge när ni ser den här filmen. Men Elmia pågår nu och nu har jag pratat med folk på Elmia. Och de har ju en sån bil där, Franka, som vi var och tittade på. Fast storleken större. Det visar sig att de har lånat den bilen. Den kommer från Tyskland och ska tillbaka till Tyskland så jag förstår det. Så att, ja, det är lite märkligt kan man ju tycka. Med tanke på de diskussioner vi har haft med Forsberg så var det aldrig på tal att det skulle vara några Franka med soffa på mässan. Men nu plötsligt så lyckades de fixa till det. Men det är ju kul. Vad många som kommer få gå in och klämma på den bilen nu. Det är en jättefin bil och den har massa fördelar gentemot andra bilar med soffa tycker jag. Framförallt att lastutrymmet är lite annorlunda. Kökets placering gillar jag. Och att man inte har den där hyllan bakom soffan där bak som tar massa plats. Istället så skjuter man bak soffan, man får mer plats. Och lastutrymmet på grund av det blir lite större också. Så att många smarta detaljer i den bilen som jag älskar. Så det är jättekul att de fick dit en sån bil till Elmia faktiskt. Så mycket pojkar Sven Wollter har slösat på. Nej, inte Sven Wollter. Vad gör du älskling? Diskar. Vad diskar du? Diskar bort massa snus. Ja, Sölvesborg. Känns som att vi har gjort Sölvesborg nu. Vi har varit här sedan igår klockan 2 kanske vi kom hit. 1 eller 2 tror jag. Men en trevlig stad som jag definitivt kan rekommendera att åka till. Det var jättemysigt här. Alltså inte den mysigaste staden jag har varit i, men det var ändå värt att åka ner hit. Lite gulligt här. Ja, litet och gulligt. Och det fanns flera restauranger, ganska många restauranger. En del pizzerior och korvkiosk eller hamburgerkök och sådär. Men vi hamnade ju på en sushibar som var... det var högt betyg på den. Jag tror det var 4,5 va? Och det var jättegod. Jag åt den godaste sushi-biten jag någonsin ätit. Den var friterad så man hade doppat den i fritös en snabbis. Så kanten runt var alldeles knaprig. Ja men vi åker vidare nu. Jag tror vi åker ner mot Kivik så får vi se. Vi har ju friparkerat här i natt och det är för jäkla skönt att man kan göra det. Vi hoppas vi kan göra det i natt också. Sparar man några kronor och vi har tankat vatten gjorde vi så att vi duschade bilen. Det är jäkla käckt.